Ja, välkomna till uppdrag 2 på Operation Desert Thunder. Vi börjar väl med vädret, så ett pip. Ja, i korthet så det var bra väder tidigare under dagen, sen blev det molnigt igen. Vi har ett tak på 3000 fot ungefär. Det kan förekomma lätta regnskurar, men de är isolerade. Vi har högsta temperaturerna på 18 och lågtemperaturer från 0 till 10. Och sen har vi en vind från sydväst. Ska det vara. Vi tar nästa. Pip. Ja, inom markarenan har det inte skett några större förändringar, utan vi är fortfarande i luftoperationsfasen, fas 1 av den stora operationen. Så vi går vidare. Idag då så kommer vi attackera 2 stycken flygbaser igen och ett högvärdigt mål, det vill säga en flygspaningsradar. Vi är fortfarande i att försöka etablera luftherravälde över operationsområdet. Vi kommer ha understöd av brittiskt flyg som genomför SID och slår ut luftvärnsställningarna på flygbaserna Sagal och Nasiriya. Och vidare så har vi strategiskt bombflyg som kommer bekämpa närliggande byggnader och fortifikationer i anslutning till våra målområden. Men vi kan fortsatt förvänta oss ett flitigt och aktivt luftvärn kring de här platserna i form av luftvärnskanonställningar runt strategiska mål och flygbaser. Vi tar nästa. Uppdraget är stort idag. Vi ska ju som sagt gå mot 2 olika flygbaser. Vi har en kapp som är något förskjuten in över målområdet mot föregående uppdrag. Som tidigare så ska ju kappområdet vara uppe innan strike når in över fientligt markområde. Vi flyger samma startordning eller samma startordning som tidigare. Det är Colt, Viper och Hornet. Och när alla är tillbaka till bas så är ju vi klara. Samma riktlinje som tidigare. Det är ju att kappan anmäler av på 127 när man är on station. Och man håller kapp tills man får angivet abort. Strike har fortfarande ett maxtak på 2000 fot radarhöjd från feet dry till feet wet. Och man anmäler när man är klar i målområdet och går mot nästa navigationspunkt på 127 i form av anmäla att man är RTB eller return to base. Och idag har vi ju 2 stril som jag uppfattar det, både Chester och Mother. Det är att ni har ju lite koordineringsuppdrag som jag hoppas att ni har sett i briefen sen innan då. Och det är ju se till så att CAP är upprättat innan strike når waypoint 1. Och att ni rapporterar till CAP abort då när strike package åter är skit wet. Vi tar nästa. Dodge, det är ganska likt som föregående uppdrag. Det är bara förskjutet lite längre in i operationsområdet. Och baserna som kommer att attackeras ligger ju inte speciellt långt ifrån de 2 närmsta fientliga flygbaserna nu. Så det är ju någonting att ha i anspråk. Och där finns ju också aktivt fientligt luftvärn, robotluftvärn. Vi har fått ner 54 Caesar MK60, så det har ni lastat idag ska ni ha. Snart har ni lite bättre pitbull-egenskap på de robotarna, så det är ju bra.
Men som sagt, det är ju, uppgiften är ju att hålla kapp så att strike kan genomföra sitt flyganfall. Vi tar nästa. Colt. Den flyger samlat med övriga strikebackers via waypoint 1. Sen flyger Colt enskilt till målområdet. Ni anfaller startbanor i waypoint 3 och 4 och eller ja, målpunkt 1 och 2 där. Det är lika. Vi har, ni kämpar spaningsradar vid waypoint 6 och oskadliggör eventuella flyg som står uppställda på plattan på waypoint 7. Så är ni ju beredd på instruktion av Stril att täcka eget tillbakadragande om det är så att inte CAP kan göra det eller bundna i luftstrid på annat sätt. Här har vi ett litet tryckfelsnisse. Ni har 3 bränsletankar och inte 2. Så att ni är lastade med 12 stycken MK-82 Snake Eyes. Som förhoppningsvis ska vara lite lättare att fälla än de här bastuserna som vi flög med förra gången. Jag vet, är det som tidigare. Vi tar nästa. Och här är en spaningsbild. Så det är de två flygbanorna eller banorna. Och sen så har ni spaningsradan som ligger lite väster om flygbasen. Och så har ni en stor platta som vi genom tidigare spaning har sett att de gärna ställer upp stora mängder av eget flyg på. Vi tar nästa. Viper flyger lite coolt. Samlat med strike till waypoint 1. Flyger samlat med Hornet till målområdet. Det vill säga att Hornet och Viper går till samma målområde. Uppgiften är att förstöra startbanan i waypoint 4. Den norra delen av det ammunitionsdepå som ligger i anslutning till den flygbasen vid waypoint 5 till 7. Och likt Colt beredd att på instruktion av Stril täcka eget tillbakadragande. Vi tar nästa. Här har vi den vid startbanan och den norra delen av ammunitionsdepån. Det är 3 stycken byggnadskluster kan man säga vid den norra delen där. Vi tar nästa. Hornet likt Viper flyger till den norra flygbasen. Och har till uppgift att förstöra den större ammunitionsdepåbiten. Så alla målpunkter är på ett och samma ställe där. Från waypoint 4 till 7. Och likt övriga flight distract har man också beredd uppgift att täcka eget tillbakadragande. Vi tar. Och till ert förfogande då, det glömde jag säga på tidigare. Viper har 6 stycken MK 82 SC och Hornet har 4 stycken MK-83. Så de har slicksbomber. Vi tar nästa. Och här har vi spaningsbilden över Hornets målområde. Och det är 4 stycken byggnadskluster kan man säga. Som är själva målet. Och det här är då ett viktigt mål för att här bedömer underrättelse att flygvapnet förvarar robotar och luftvärnsmissiler till luftvärnet och flygvapnet. Så det är därför detta är ett högt prioriterat mål. Vi tar nästa. Stril. Så hoppas ni har sett. Upprätthåller luftlägesbild i övriga operationsområde. Större flight vid invisning av tillfälliga lufthot. Prioriterar lufthot utifrån operationens mål. Och omdirigera flyg från strike för att täcka eget tillbakadragande. Och sen så har vi riktlinjerna och de är ju de samma som stod tidigare på. Tjursen på 252. Test på 252. Tjursen på 127, kom. Test
Viper 1-2 höra i 23. Det är mycket bra spotten. Mother and Sunrise på 1-2-7. Lever det. Colt 2 noterar centertanken verkar vara tom. Jag fattar att du tar fram mattfiskan och snackar med markpersonalen. Då sätter vi igång och taxar dem. Colt taxar till aktiv bana. Jag ska ta det med på 1-2-7. Flight from mother. Dodge flight, här kom. Hur ser er status ut? Jag hör lite sådär mellan raderna att du inte får kontakt med Biscuit. Det är korrekt, jag har ingen kontakt med Biscuit. Vår plan var cold started. Vi håller på att göra en start här och invänta INS alignment. Det tar ett litet tag till. Okej, okay, bra att veta eftersom det är ni som ska iväg först, liksom. Ja. Jag går till traffic, Viper håller kort tillbaka om koll. Mother, har du några uppdateringar om kapp-situationen? Ja, de hade tyvärr ett coldstartade plan, så att de har fått igång alla system så att de är på rull. Så de ska alldeles strax starta. Det är för att då fortsätter cold enligt plan så fort som strike är uppsamlade vid banänden. Dodge till mother come. Mother lyssna. Yes, vi har fått sett upp planen, håller på att spänna fast oss på katapulterna, vi lyfter strax. Toppen, då vet vi. Då står Hornet också redo och håller kort vid banänden, efter Viper. Colt tar banan, vi har fått bekräftelse att kappen är på gång. Viper från Hornet, när ni tar banan kan ni väl rulla fram lite extra så får vi plats bakom er. Viper kvittar, vi rullar fram. Ready?
Kör! Mother, lyssna. Dodge i luften. Jättebra. Meddela mig sen när ni är i operationsområdet. Jag går på traffic back to the planet. Roterar. Jag drar av på bländarna. Stigning 10 grader. Mother, cold flight airborne. Hur ser målindelningen ut? Oklart om vi har någon just nu. Jag kan erbjuda mig att gå mot flygplan och på plattan. Vi erbjuder oss att gå mot radarn. Då får ni göra det. Och det lämnar de övriga två planen till att ta startbanan då. Med reservmålet flygplanen. Två tar målpunkt 2, den bortre startbanan från ingressområdet eller hållet till. Ja, copy. Då tar fyran målpunkt 1. Kom ihåg att det blir mycket viktigare att titta på instrumenten när ni flyger med night vision bara. Cold flight passerar IP. Shooter ökar farten och går mot målet. Det går mot sitt mål, radarstation. Fan, hur du gör enable. Jag kan inte se målet. Vänta, där är den. Yes, hur du har visuellt på målet. Master av luftvärnskärl kommer från målet. Ettan fält. Två, vi har missat vårt mål. Vi går in för en ny runda. Mavro, detta är Colt. Kan jag få vektor till hemmabasen? Jag vill varna för låga mål på vägen ut som kommer göra
upplevelsen lite knepig på vägen ut. Viper Hornet, MiG 25, dra er västerut snarast. Hornet uppfattat. Viper uppfattat. Holy shit, jag var närmare marken när de var trodde. Circuit, Mirage, 350. Low altitude, low altitude. MiG 25, klockan 4. Dra gärna västerut. Pull up, pull up, pull up, pull up. Low altitude, low altitude.